Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Häromdagen så gjorde jag en gruppanalys, som jag valde att kalla det, av teknik- och IT-konsulter. Och idag så tänkte jag att jag gör samma sak vad gäller förnybar energi. Så jag tänkte att jag plockar ut några bolag på börsen som sysslar med just med detta. Och jag valde ut OX2. Vad de heter. Orrön Energi och Arise. Tänkte att det här ska väl vara inte så svårt att sätta sig in i. Jag har inte gjort det förut nämligen. Men jag lockas som vanligt lite när aktiekurserna faller tillbaka lite grann, det känns lite billigare än tidigare och sådär. Då blir jag lockad av att titta lite mer noggrant. Så tänkte jag göra det. Så jag tittar på de här tre och jag visste inte så mycket om dem egentligen innan jag tittade på dem. Mer än att jag visste att de sysslar mycket med vindkraft. Man kan säga OX2 är det största företaget, har ett börsvärde på runt 20 miljarder. Arise är betydligt mindre, har ett börsvärde på 2 miljarder. Bara en tiondel alltså. Orrön ligger lite däremellan, har ett börsvärde på ungefär 3,5 miljarder tror jag det var. Så började jag titta på deras siffror. Och ju mer jag tittade desto krångligare blev det, kan man väl säga. Krångligt det här med energi. Dels så tar det ju lång tid att bygga de här projekten eller överhuvudtaget få tillstånd innan man kan börja bygga dem rättare sagt. Det är många år som det tar för att liksom från första idé tills tillstånd är klart. Många gånger så blir det avslag, överklagan, tillstånd och sådär. Och så ska det byggas. Det kan ta 8-10 år liksom innan så att säga vindsnurran börjar snurra. Om den överhuvudtaget gör det. Och det finns ju också en osäkerhet här i, alltså de sysslar dels med egen produktion, alltså där de själva äger själva vindkraftverken då. Men sen sysslar de också med att de så att säga färdigställer projekt som de sen säljer. Vad kan man då få för pris för det, så att säga? Och sen givetvis på den egna produktionen så spelar det ju roll hur mycket kommer det blåsa och vilket elpris kommer det vara. Det finns många frågetecken. Det blir oerhört svårt att så att säga räkna på det. Räkna alltså, göra några prognoser för framtiden. Hade de bara sysslat med egen produktion så hade man ju åtminstone kunnat gå enbart på det. Men det gör de ju inte. Utan de färdigställer projekt som de sen säljer då till någon. Men sen driver de ofta de här parkerna efter att de har sålt dem. Så får de betalt för det. Och det är många projekt som pågår samtidigt och alla projekten kanske inte blir någonting av. Det är oerhört svårt helt enkelt, i alla fall tycker jag det, att sätta mig in i och på något sätt göra någon slags bedömning av framtiden för respektive bolag alltså. Man kan ju titta på vad de har för liksom, ekonomiska förutsättningar, hur det ser ut rent ekonomiskt och sådär, finns det pengar och sådär. Orrön är ju gamla Lundin-familjens bolag, det är det ju fortfarande, så att, där finns det en hel del pengar att satsa. Och överhuvudtaget så är det egentligen inte de som satsar pengar utan det är ju liksom den som de säljer projektet till som egentligen står för notan. Såvida inte de ska driva det i egen regi då förstås. Ja, det är oerhört svår bransch detta. Så att jag tänkte så här, hur ska jag liksom attackera detta? Inte alls lika lätt som den typen av företag som jag brukar gilla att räkna på. Så detta är ju inte företag som jag gillar att räkna på, för det blir väldigt svårt. Så hur ska man då göra om man nu ändå är intresserad av den här branschen? För jag är lite intresserad, måste jag erkänna. Det var ju därför jag så tänkte liksom att nu får jag ge mig i kast med de här och titta på de här lite, så jag kan se om jag får fram någon favorit. Ja,
Det är svårt att säga om jag har någon favorit eller inte. Arise var lättast att sätta sig in i, men det var väl antagligen för att de helt enkelt är ett mindre bolag. Det blev inte lika mycket krångligt, men samtidigt så det blir ändå de här spekulationerna kring elpris och kommer de få tillstånd för den ena verksamheten, projektet efter det andra, och ja, vad kan de sälja dem för och sådär och så vidare och så vidare. Så då tänkte jag att nej, det här går inte. Det går inte att sitta och tänka på det på det sättet. Det blir för mycket spekulationer hit och dit av en massa olika faktorer. Så jag tänkte att i så fall så får jag nog tänka lite mer i det stora hela. Kommer den här branschen att ha någon framtid liksom? Om man då kollar, det finns ju liksom för lite kärnkraft i Sverige. Det finns ett större elbehov än vad kärnkraftverken levererar. Så det behövs ju uppenbarligen komplement till kärnkraften. Och det ska inte vara liksom kol då, utan det ska ju vara miljövänligt. Det ska vara grön energi. Och då är ju vind, vatten och sol på tapeten såklart. Så att ur det perspektivet så ja, då kan man ju säga att då känns det som att branschen har en bra framtid. Förutsatt att kalkylerna går ihop ekonomiskt också. Men det verkar ju ändå som att det snurrar på liksom. Så att ja, då så sett så känns det som att tycker jag att det här är en bransch för framtiden. Och det är säkert många som håller med om det. Det behöver inte man vara någon Einstein för att komma fram till det. Men ja, sen då? Sen blir det klurigare. Vilket bolag ska man då satsa på? Om man nu vill vara med i den här branschen, liksom, man vill äga något bolag så här i den här branschen, vilket bolag ska man då satsa på? Jag har suttit här och funderat fram och tillbaka och jag kan inte säga att jag är särskilt säker på om jag överhuvudtaget ska köpa aktier i något av de här och i så fall vilket. Det känns lite som en chanstagning. Ett alternativ skulle vara att köpa en liten skvätt i vardera till exempel. Det finns för fler sådana här liknande bolag också för den delen. Utländska bolag också naturligtvis. Det är ju svenska vi snackar om. Att man helt enkelt skulle köpa liksom en liten, placera en litet belopp i flera olika sådana här bolag. Så får man liksom täckning mot branschen även om man inte vet vilket bolag som kommer lyckas bäst. Det är en lösning man skulle kunna göra. För att jag måste säga att det känns oerhört svårt att veta vilket bolag som kommer bli det mest framgångsrika. Så kan det ju vara naturligtvis i många branscher. Det är ju naturligtvis svårt att veta det. Man ska se in i framtiden, det är ju inte det enklaste. Men här blir det nästan helt omöjligt, känns det som. Ja. En spännande bransch, men svår att räkna på och svår att analysera i detalj, tycker jag. Rent bolagsmässigt, vilket bolag har de bästa förutsättningarna, vilket bolag kommer att prestera bäst framöver, vilken aktie är det som kommer att lyfta mest, eller blir detta mer som av en branschinvestering där alla bolagen, såvida inte de schabblar bort sig fullständigt, kommer att liksom utvecklas likvärdigt på börsen? Kan det vara så? Så kan det vara. Ja, jag har ägnat ett par timmar åt att titta bara på de här tre och jag kan inte säga att jag har kommit fram till att något är bättre än det andra. Möjligen behöver jag lägga ytterligare timmar på detta för att om möjligt hitta någonting som sticker ut och som tilltalar mig lite extra. Men jag är tveksam, det måste jag säga. Jag tror inte att jag kommer komma fram till så mycket mer. Jag lyssnade på en intervju också här och det blev liksom inte, mindre krångligt av det liksom. Det blev nästan värre, kände jag liksom. Ja, som sagt, ska jag investera så kommer jag nog i så fall tänka utifrån att jag vill vara en del av den här branschen, den här utvecklingen.
och att det blir spännande. Det blir en helt annan sak som vanligt. Äger man aktier i ett bolag så följer man ju utvecklingen på ett helt annat sätt än jämfört med om man inte äger aktier. Så att det lockar mig att investera i den här branschen. Men det blir nog inga stora summor, för att jag kan liksom inte, om jag inte känner att jag vet riktigt vad är det för nivå vi snackar här, liksom, är detta billigt eller är det dyrt eller är det någonstans mitt emellan? Jag har väldigt svårt att göra en bra bedömning av det, så, och så är det ibland. Det beror på hur man tänker och tycker när man analyserar, men för min del så blir det lite knepigt att göra en bra bedömning av de här bolagen. Utifrån mitt sätt att tänka när jag analyserar, alltså. Men det är ändå en spännande bransch. Så att, som du märker, så har jag lite svårt för att släppa den. Annars hade jag inte gjort den här videon. Annars hade jag bara lagt undan detta och tänkt att skit i det. Jag bryr mig inte om de här företagen. Men det gör jag i alla fall. Jag tycker att det är intressant. Men jag tror att jag får fundera ett tag och se om jag kommer fram till någonting. Om jag ska investera i så fall, om jag ska investera i ett av dem eller två eller tre, jag vet inte, och i så fall vilka eller vilket. Ingen analys i klartext detta precis, utan men ibland blir det så också, och då blir det ju en klartext på att det inte är klartext, så det är ju också liksom ett besked, så att säga, som jag har kommit fram till mig själv. Jag trodde ju när jag satte mig och började titta på detta att jag skulle komma fram till någonting mer tydligt och klart inför mig själv, alltså. Men icke. Men det är ju som sagt, det är ju klarhet det också. Att inte få någon klarhet. Så finna visar ingenting. Nu vet jag ännu mindre. Nej, jag förstår ju att det är krångligt helt enkelt. Jag förstår att det bygger på en långsiktighet och också en spekulation kring hur saker och ting kommer att utvecklas. Men intressant likväl. Ja, det var det. Hoppas den här lilla videon gav dig någonting ändå, även om det inte var någon klarhet exakt. Vill du så ses vi såklart i en annan video. Tack för nu.